i kanal 5 och på radion. Vakna med The Voice. Det kommer bli jätteroligt. För dig eller för oss? För mig mest. För dig mest? Ja. Okej. Okay. Kolla in klippet. Jaha, vi tittar. En kille som dansar. Yo, what's up everybody? This is Benny from Flying Steps. And this goes out to my homeboys Martin and Jacob. Because I heard that you guys like to challenge each other at Vakna med The Voice. So, I have a really good challenge for you guys. You have to practice 5 breakdance basics like top rocking, up rocking, footwork, freezes and power moves. And me and my crew, Flying Steps, are coming to Stockholm and Göteborg in 5 weeks, so middle October. And there we will invite you to our show practice. And there we will see who's the best B-Boy and the real king. So, I wish you good luck, practice hard and see you soon in Sweden. Peace out. Ni två ska utmana varandra, vilket jag tycker är väldigt fint för att då kan jag stå lite så här vid sidan av och hånskratta. Allvarligt talat, vad säger du Jacob? Du ska veta hur många danstävlingar jag vann som 13-åring. Som 13-åring. Alltså diskodans. Men var inte det tryckare, att du var bra på tryckare? Jag var också grymt bra på tryckare. Kan också tänka mig det. Du, jag har en 3:e plats i Lambada SM från 89 och lägga liksom. Just det. Det finns tyngd i mig, det finns tävlingsdans. Men kan vi recappa det här? Vad säger du nu? Vi ska lära oss att breakdansa, men han pratade om massa moves. 5 olika moves. Aha. Jag satt, när jag kollade på klippet igår så satt jag på YouTube, letade upp så här, guider till hur man gör dessa små moves. Mm. Och det är svåra grejer. Han gick ju upp i någon handstående där. Men det kan man ju inte lära sig, det är helt omöjligt. Ja, hur vet vi det? Jag kan inte stå på huvudet. Nej. Eller kanske jag kan. Ja, jag kan stå på huvudet. Men jag tror att, jag tror att det där är detaljer. Tror ni att ni har ni en liten B-boy i er? Vad betyder B-boy? Det är alltså en, om vi säger så här, breakdancing sköts av breakdansare. Ja. Och så finns det B-boys och B-girls. Okay. Är ni B-boys? Men vadå B-boys? En breakdansare, har du movesen i dig? Det kommer ju att visa sig, kan jag lova. Men alltså jag kan ju dansa, men det är ju en jäkla skillnad. Det här är akrobatik. Är ni lite små gangsta? Gangsta? Nej, måste man vara gangsta för att vara rappare nu? Swag. Eller för att vara dansare? Men det handlar ju om känslan också. Mm. Att vara lite swag och vara lite cool. Vad jag kommer också, väl Martin var hiphoppare i en dag hela sitt liv. Och sen la ner den karriären. Jag vet det båda inte jättegott. Polisen tog han. Red Bull, Flying... Vad heter Flying det? Steps. Flying Steps heter det. Det här har jag sett reklam om på tv. Ja, det är dem. Det är de som vi ska dansa med. Som du har suttit där framför tvn och tänkt, fan vad grymma de är. Japp, det är dem. Det räcker inte med lite electric boogie, för det är jag ganska bra på den här. Nej, det räcker inte. Vi ska lära er de här 5 movesen. Okej, och hur lång tid har vi på oss då? 4 veckor. 4 veckor. Och sen ska vi stå på scenen med de här och uppträda. Nej, men det blir bara pinsamt för alla. Det där var pantomin, Jacob. Ja, det är något helt annat. Banan. Det kommer gå jättebra. Det här är Vakna med The Voice. Live i kanal 5 och på radion. Vakna med The Voice och hitsen nonstop.